Hej och hjärtligt välkommen ska det vara att följa med på en segeltur. Den här videon visar en seglats med min goda vän Annette. Och det är första gången som Annette är på en segelbåt. Och vi startar från Otterbäcken och ska resa till Kristinehamn. Vi startade ungefär vid 14:30 och så skulle vi upp i en solig dag. Och med vinden var inte riktigt som hade hoppats, men Annette ville ändå segla. Så vi måste kryssa upp mot Kristinehamn och det är ganska jobbigt. Men vi beslutade ändå att gå upp och jag förstod att det skulle ta många timmar och att vi skulle komma fram när det var mörkt. Men vi gör så här att vi låter bilderna tala för sig själv. Det tycker jag är trevligare när jag sitter här och pratar hela tiden. Så kommer jag att förklara gärna längre fram i filmen om hur den här resan gick till. Där jag ska mer beskriva i detalj en del saker för dig. Då låter vi musiken spela så får du titta på det här. Ja, när vi seglade uppåt här så klockan gick för att vi kryssade ju så att det tog väldigt tid och solen började på att dana ner här och jag förstod att
Vi skulle få det problem med att hinna fram innan det mörknade på och solen dalade ner. Och sista nät gjorde jag så att ringde ett telefonsamtal innan mörkret kom för fullt. Och där tittar månen upp i bakgrunden, håller på att stiga upp och nu var det alldeles mörkt. Och sista 1,5 timmarna här fick vi köra med i totalt mörker nästan då. Det var bara månsken och så lite från lampor och sånt där. Och det var svårt att köra in i farleden för det är väldigt trångt där så att det är många såna här pinnar som står i vattnet så vidare va. Det finns inga lampor på dem. Så det var svårt. Men när vi hade GPS och fick lita på den för att vi såg ingenting medan just när vi var i märkena då kunde vi få se dem de passera va. Så men vi lyckades ändå styra oss ända fram till gästhamnen och in i staden. Och där stannade jag och sov över till natten för att nästa dag skulle jag hälsa på min dotter och hennes barn. Ja, då åker jag på väg mot Gullspång nu då. Ut ur hamnen här. Från Kristinehamn. Så jag hoppas jag får vind. Men det ser inte bra ut. Väldigt svag vind blir det. Så att det lär ta tid. Så vi får se om man får ankra upp och vänta tills imorgon. Jag kan åka halva vägen idag. Och resten imorgon. Vi får se hur det blir. Ja, här kör jag då ut från Kristinehamn ut i farleden. Det var alltså här vi kom in när det var helt becksvart 2 dagar innan då. Och här ligger väldigt mycket båtar. Jag bodde här för några år sedan. På 98 flyttade jag därifrån. Men jag har bott där i många år och det är en fantastisk skärgård här. Det är Sveriges båtrikaste kommun i förhållande till folkmängd. När jag väl kom ut här jag provade på det, jag satte segel redan innan jag kom ut. Så jag försökte kryssa ut i farleden här och kom ut sen här fick jag mer öppet vatten. Så jag kunde kryssa på lite mer öppnare då, för det var svårt att kryssa bland sjömärkena där inne i farleden. Men här ute blåste det upp ordentligt och det var ordentlig sjögång. Det var så pass att jag tog in Genuan 2 och revade lite grann där i segel för att det var hård vind och det sprutade vatten över båten. Så att jag vill inte segla för hårt. Jag fick gå på en kryss hemåt och som vanligt så då jag säga det var som när vi åkte uppåt så var vinden emot mig. För när vi åkte det var då jag ville åka upp till Kristinehamn. Det sa att jag nätte på med vind. Och då visste jag att när jag skulle åka tillbaka hem då skulle jag få motvind för att vi åkte på fel. Så det blev att kryssa fram och tillbaka här och det tog en förfärlig tid. Givetvis då när man ska kryssa sån jättelång sträcka som i normala fall tar en 6-7 timmar. Så då blir det ju dubbelt så lång tid som när man kryssar. Men det var härligt, det var underbart. Och jag fick verkligen pröva på seglarna att de höll. För jag har ju skörat segel 2 gånger genom att den här rullfocken har hängt upp sig och trasslat linan. Men nu fungerar allting perfekt. Och det var en fantastisk segeltur jag fick. Det vill jag lova. Det var ingen fel på det segelvädret. Det var bara det att det tog tid att kryssa. Men jag njöt ju fulla drag när jag fick segla på det här sättet. Och det är det roligt. Det är lite vind i segeln. Det är liksom enerverande när man kommer och blir stiltje, blir liggande.
För gå för motor gillar jag inte alls. Men det är god fart här och härligt. Men tiden gick och jag ska ta och visa dig lite mer detaljerat här sen på hur den här seglatsen gick till från början till slut. Så ska jag visa på sjökort för dig, så får du se hur långt det är och var vi seglade någonstans. Det kommer alldeles strax här. Här började då där vi startar i Otterbäcken och åker ut här i farleden. Redan här hade vi vind då som var skaplig, för att vi fick faktiskt så vi kunde sätta segel där. För vinden kantrade och vred lite grann, men det gick faktiskt bra att komma ut där, och även här kunde vi segla upp. Så när vi kom upp här så förstod jag att det är lite svårt då att gå rakt mot vinden, så då plötsligt ändrade sig vinklarna där. Så då fick vi kryssa upp här hela vägen, fram och tillbaka, och det tar ju en väldans tid. Så det var därför som det tog så många timmar för att bara komma upp till udden här. Så då förstod jag att vi skulle få väldiga problem med att hinna fram innan mörkrets inbrott. Så när vi kom en bit uppåt här, då började solen att dala ner. Det var på denna punkten här som jag räknade med och förstod att vi skulle inte vara framme förrän vid 10 snåret, någonting sånt där, med den farten vi hade hållit. Men Anette tyckte det var roligt att segla, och det tyckte jag med, så att här går solen ner vid den punkten. Så då går han ner där, och när vi kommer här fram, då får vi se att då stiger månen upp här över skogen. Och när vi åker ner här så har solen gått ner och det är totalt mörker här. Lite ljus från månen. Men när vi kommer in här så är ju det väldigt trångt. Vi hade några ljusfilar här som vi kunde köra in igenom. Men när vi kör in här så är det inga ljusfilar, utan det är pinnar i vattnet, och det är inte så brett inte. Så att, men det är ju gjort för fartyg, så att det är inte så som man knappt kommer igenom med segelbåt. Men det är en väldigt lång farled in här med många sådana här portar. Ja, det är kanske då 50 meter i min del och 75 meter på en del andra ställen. Men det är många i alla fall bilar som man ska passera igenom. Och speciellt är det ganska jobbigt då när man inte ser ett dugg. Men vi körde ju på GPS in. Och då kommer vi in i hamnen här. Och här var det trångt här med. Bland båtar och sådär. Och så ligger det till kanten här och så. Men det gick bra. Vi körde försiktigt ner här, och där la jag mig över natten. Och ankrade upp. Och där låg jag hela nästa dag. Och dagen därpå så seglade jag hem. Jag hoppas du har haft trevligt. Hej då.